Alltså, vad händer nu? Vad händer nu? Nej, men att... Vi... Nej, jag kan inte tänka. Så det är... Jag är, om jag nu säger annorlunda, alltså jag ser mig inte som dig heller. Jag tänkte på den där Frides pratade om Down syndrom, men hon är ju den hon är, hon kan inte vara någon annan. Alltså jag är den jag kan inte vara någon annan. Alltså vi är ju de vi är. Momsteatern är en teater med skådespelare med funktionssituationer som är en professionell teater med fast anställda. Jag har jobbat i 10 år och vi gör ungefär 2 föreställningar om året. Så en på hösten och en på våren. Åh, det känns bra. Jag tycker det är ju jätteroligt som att jobba som skådespelare. För jag gjorde min praktik under Ringaren i Notre Dame när jag var elev. Sen klev jag in i den första ensemblen från 2015. Åh, nu känns det otroligt skönt. Liksom förlora känna sin golvet lite. Nånans dröm är en diagnos som inte många har hört av så mycket. Syns inte så mycket utanpå, utan det är mest liksom där inne. Det är massa olika. Det är hörselnedsättning där, synfel där. Jag har gått särskola, det är mycket i den. I skolan blev man mobbad för man var utanför, för man inte var som alla andra. Man förstod inte själv varför, liksom, alltid. Bra med Downs syndrom. Det var en riktigt svår fråga. Jag och Johanna har likadant. Och Niklas också. Vi är 3 stycken på teatern som har Downs syndrom. Ja, precis. Man kan se annorlunda på mig, att man kan se på mina händer. Jag har ju annorlunda streck. Liksom, här har jag en streck och liksom lite 2 här. Och det betyder att jag har Downs syndrom. Det som är bra att vara annorlunda, det är... Alltså jag vet inte för mycket, för jag är liksom... Om jag tänker på teaterns perspektiv så är det bra att vi med våra diagnoser får fram en pjäs. Eller att man liksom får fram en berättelse ur annan synvinkel. Alltså man har liksom den som drar om och någon som drar om. Alltså alla de här liksom i samma och berättar en historia. Om till exempel Niklas spelar infallande mördaren, spelar hans vän. Så blir det otroligt starkt. Att en kille med Downs syndrom spelar just Sven, som är utanför liksom. Men det är precis lika bra för det, precis. Och alla är lika värda. Ibland är det liksom lite svårt när man vet vad man behöver ha hjälp med när det gäller Downs syndrom. Alltså, jag har flyttat hemifrån. Jag har en CD-hylla. Jag har ett kök. Jag har ett vardagsrum. Så har vi en balkong. Så jag brukar ha picknick varenda sommar. Och så har vi det stora köket när vi har gemensam matlagning och gemensam bak. Att fika i stan. Det är ju min favorit. Och det är ju att äta lunch och fika i stan. Och det tycker jag är jättemycket om. Och stå på scenen. Det gillar du också? Ja, det gör jag. Det gör du. Gå naturen, lite promenader, laga mat, lite inredning. Nej, men lite så. Men jag brinner mest för teater. Stå på scenen och jobba. Många som jag har hört har sagt liksom, wow, vilken bra föreställning och liksom vad bra ni är. Och det är ju tack vare för att vi är de vi är, men vi är ju liksom olika och att vi har våra egenskaper och liksom vi kunskaper och sen har vi även våra svagheter, men de lyft liksom upp på scen. Alla liksom vi jobbar med OMS är ju där för att hjälpa till att lyfta fram det. Inspicienter och tekniker och chefer och ja, men alla liksom. Alla jobbar för att få en väldigt bra föreställning.